Kolinlagring i mark är ett av de mest kostnadseffektiva klimatåtgärderna. Tack vare det nordiska samarbetet så kan forskare hurtigare utveckla mer raffinerade system som kan brukas i praxis. I Finland där satsar man på att öka samarbetet i Norden och på att göra sitt förebild för resten av världen. And now we have a new project on the Carbon Action Platform, FinSoil Action, that really allows us to promote international and Nordic collaboration. We are working together with the 4 per mil initiatives, and Finland will host the Northern Europe events in 2023. They really see that we have a lot to offer to the global network together. I Finland har man också fått både jordbruket och livsmedelsindustrin att arbeta med regenerativt jordbruk, vilket bidrar till att öka kolinlagringen i mark. Idag finns det bland annat en Climate Action Vodka. We have 100 carbon action farms committed to research and co-development, and some 900 in the Carbon Action Club, all working for regenerative agriculture. We have also launched a free e-college for regenerative farming in Finnish and Swedish, and it has now about 1,000 registered participants. In addition, we have the Carbon Action business platform, where food companies have trained several hundred farmers to be carbon farmers. And Altia has launched the first regeneratively produced product, Koskenkorva Vodka Climate Action. Og også i Sverige er der et initiativ i gang, der i samarbejde med Finland forsøger at finde muligheder for øget carbon farming. Och initiativet Svensk Kolinlagring är en plattform där vi samlar jordbrukare, forskare, experter, matföretag och organisationer som vill vara med och bidra till att hejda klimatförändringarna, öka mullhalt och bördighet och samtidigt öka lönsamheten i jordbruket. För att klara det så behövs såklart samarbete och det är bråttom. I årets pilot är vi igång då med 40 pilotgårdar över hela Sverige med totalt 900 hektar och 11 företag som betalar 1300 kronor per hektar. Intresset har ju varit enormt och vi har en lång kö av jordbrukare som vill vara med. Ett annat konkret exempel är vårt samarbete med finska Carbon Action, där vi utbyter data och lärdomar om kvantifiering och mätning av kol, men också jobbar för att få in deras onlinekurs i regenerativ odling till Sverige. Och vi samarbetar också för ett nordiskt ramverk för certifiering av kolinlagring i jordbruksmark. Så att vi tillsammans kan få ner mer kol i marken och bättre lönsamhet i lantbruket. Och därmed också en tryggad livsmedelsförsörjning. Det finns alltså stora möjligheter för jord- och skogsbrukarna att hjälpa till och lagra in mer kol i marken. Och därmed bidra till att hejda klimatförändringarna. Men för att klara det så krävs det ny kunskap, ny politik och också nya ekonomiska förutsättningar. Först då kan detta hända i praktiken. Det är goda betingelser för ett samarbete i Norden omkring kolinlagring i jord. Vi har liknande jord, vi har liknande klimat och vi har liknande klimamål och klimapolitik. Med hjälp av finansieringen från Nordic Forest Research, Nordic Agri Research och Nordisk ministerråds arbetsgrupp för klimat och luft fortsätter forskarna i Norden med att diskutera hur vi på den bästa måde kan bruka jord och skog som carbon sink.